Välkommen till Sveb-TV och säsongens sista omvärldsanalys. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Lars Bern. Välkommen! Tackar! Lars kommer att ge kommentarer kring viktiga händelser. Vi kommer göra en summering av det här upproret, som man skulle kunna kalla det, med Prigozjin och Wagnergruppen som skedde förra helgen. Och nu börjar situationen ändå klarna successivt. Vi kommer få några kommentarer kring NATO och vad som händer i NATO-processen. FOI, Försvarets forskningsinstitut, har ju kommit med sin rapport och vi har kommenterat den i olika omgångar, men vi kommer få en kommentar kring den av Lars Bern också. Och när det gäller vindkraften så har ju Siemens råkat ut för en riktigt stor härdsmälta avseende aktiekursen för Siemens Energy. Och det kommer vi att få några kommentarer kring. Och lite annat smått och gott. Mm. Men om vi börjar med det som hände i Ryssland och den här marschen med Wagnergruppen, som ju var väldigt oroande, får man ju säga, i den meningen att det skulle, man anade att det kunde bli ett blodbad. Jo, för att få en bakgrund till den här händelsen med Prigozjins revolt, så vill jag gå tillbaka till egentligen början av Putins period som president. Han intog ju redan tidigt en ganska kritisk hållning till de här oligarkerna. Vi ska komma ihåg det att när Sovjetunionen kollapsade, så var det ju gefundenes fressen, som tyskarna säger, för globalisterna och för den angloamerikanska oligarkin. Man såg plötsligt en öppning att man skulle kunna komma över och kunna gå in och få ägande i de enorma ryska naturresurserna. En strävan som ju britterna och senare amerikanerna och de styrande angloamerikanska oligarkerna och bankirerna har haft i flera hundra år faktiskt, om man går tillbaka i historien. Men framförallt under efterkrigstiden så har det här varit en strävan att komma över de här resurserna. Och när Sovjetunionen kollapsade så såg man en chans och erbjöd då Jeltsin, som blev president, det man kallade för stöd, att hjälpa till och ta hand om den ryska ekonomin. Och vad det handlade om då under Jeltsins tid, det var ju rena huggsexan på allt som fanns. Och bland annat så hade man ju då, bidrog man från de västliga rådgivarna till att skapa miljardärer i Ryssland, för som man skulle kunna ha som bundsförvanter i framtiden. Det gällde att få alla ryska tillgångarna i privata händer. Man kunde ju inte bara stjäla alltihopa. Och då skapades den här klassen utav ryska oligarker som vi har hört talas om så mycket. Och när Putin var nytillträdd som president, så han var ju väldigt missnöjd med det som hade hänt. Han såg hur man hade helt enkelt robbat ryska folket på de här tillgångarna. Och hur de här oligarkerna hade blivit ohyggligt rika på ingenting egentligen. Mm. Så han kallade till sig allihopa. Och det finns dokumenterat på film hur de sitter runt ett stort runt bord. Jag kommer inte ihåg hur många de var, men jag tror 18 stycken har jag för mig att det var. Men jag kan ha fel där. Och han sa till dem att egentligen så har ni skaffat er era förmögenheter på ett helt orättmätigt sätt. Och egentligen borde staten konfiskera dem, ta tillbaka alltihopa. Men det kommer att ställa till så stora problem, så att ni får behålla det här på ett villkor, sa han. Och det var att ni inte blandade er i politiken. Mm. Det var det villkor Putin satte upp. Och de flesta av de här oligarkerna, de gick med och rättades efter det. En som inte gjorde det var Shadorovsky, som var den som var rikast av dem och som satt på Yukos, som var ett stort oljebolag. Och honom slog ju Putin till mot fullständigt. Han krossade honom, satte honom i fängelse och konfiskerade hans tillgångar.
som han hade hotat att göra om de blandade sig i politiken. Men Chodorkovskij trodde att han var starkare än Putin och försökte utmana honom, men lyckades inte. Så att Putin har varit utmanad av sådana här oligarker tidigare, vill jag säga. En del andra oligarker som inte gillade det här, de lämnade Ryssland och flyttade, de flesta flyttade tror jag, till Storbritannien och fanns där. Och de fanns på andra ställen i västvärlden. Men huvuddelen accepterade det här och rättade sig efter det. Prigozjin var en av dem. Han kan man säga, han var lite speciell därför att Prigozjins förmögenhet, vad jag har förstått, har byggt väldigt mycket på kontrakt med amerikanska staten, eller ryska staten. Att han har haft cateringkontakt och annat med den ryska krigsmakten och stått den ganska nära. Mm. Så det var nära till hans för honom att gå in som ägare då i den här Wagnergruppen som det pratas så mycket om. Och hur exakt hur det där ägandet ser ut, det har jag ingen aning om. Men bevisligen har han varit någon sorts huvudägare där. Och han har ju agerat på ett sätt som man har trott att han har varit befälhavare, men det har han ju inte varit. Han är ju inte militär alls. Nej, för han har ju synts i militära sammanhang. Han har varit galjonsfiguren för Wagnergruppen. Och vad som då har hänt är, tror jag, det här är, jag har inte 100% belägg för det här, men de indicier jag ser, jag har lyssnat på en mängd analyser nu den här sista veckan av det här. Vad som har hänt tror jag, det är att den ryska försvarsledningen har tröttnat på att ha en stat i staten helt enkelt. Och den här formen av privata arméenheter tycker jag personligen är ytterst olämplig. Mm. De militära enheterna ska sortera under staten och ska inte finnas i privata händer. Amerikanerna har ju något liknande i form av Blackwater som påminner lite grann om Wagner. Men Wagner och även Blackwater, var det inte så att de agerade i utlandet till en början? Precis. Man har haft dem för att sätta in dem som säkerhetsrådgivare och utbildare av militär och sånt i utlandet. Men sen har framförallt Wagnergruppens roll har utvidgats och de har kommit att få en framstående roll då i den här militära operationen i Ukraina. Och att det kom att bli så, det var ju att det tog ju tid för Putin att mobilisera tillräckligt mycket resurser och då var det ganska bekvämt att ta till Wagnergruppen som fanns där. Ja, det var, och skicka in den i Ukraina. I början var det ju också bara en militär specialoperation. Och Wagnergruppen kanske hade större mandat på något sätt. Ja, det kanske de hade, men framförallt så fanns de där. Va? Och medan då den ryska krigsmakten började mobilisera sina styrkor. Mm. Och det har de nu, de har ju kommit till den punkt där de har mobiliserat flera hundratusen man. Det är ingen som vet exakt hur stor mobiliseringen har varit, men jag har sett siffror mellan 300 000 och 500 000 man som de har tillgängliga. Och då har försvarsledningen börjat dra till tumskruvarna runt Wagner för att pressa Prigozjin att släppa Wagner och att få det integrerat i den ryska krigsmakten. Hur många kan det handla om i Wagnergruppen? Ja, Wagnergruppen idag anses vara ungefär 32 000 man i Ukraina. Mm. Det finns Wagner-soldater runt om på andra ställen, men i Ukraina är det 32 000 man. Mm. Och Prigozjin har alltså pressats av Gerasimov och Sjukoj som är försvarsminister och Gerasimov som är överbefälhavare. För de har villat integrera det. Och vad jag kan mycket väl tänka mig det är att de också har dragit åt tumskruvarna på hans inkomster från andra kontrakt med krigsmakten. Och därav hans ständiga explosiva angrepp på de här två i försvarsledningen under senaste halvåret. Man har ju undrat hur länge ska han få hålla på. Och det tror jag är bakgrunden till det här. Prigozjin har blivit allt mer frustrerad. Samtidigt som hans tuppkam har växt
out of proportion i takt med Wagnergruppens stora framgångar i Bachmut. Mm. För vi ska komma ihåg att det var Wagner-soldaterna som slog den ukrainska armén i Bachmut. Mm. Och så småningom intog hela Bachmut. Så att det har ju gjort att hans självförtroende har ju vuxit i takt med det där. Plus att han då har varit pressad utav försvarsledningen. Och det tror jag är uppmarschen till det här. Mm. Sen så vore ju, om man då tittar på västvärldens agerande i sammanhanget, så är det ju så att hela den här operationen med kriget mot ryssarna, det här proxykriget i Ukraina mot ryssarna, hela den operationen syftar ju till att destabilisera Ryssland och försvaga Ryssland. Man har ju satt in sanktionerna för att skada den ryska ekonomin, och man har satt igång det här proxykriget, eller drivit fram det här proxykriget, för att försvaga Ryssland. Enkannerligen i syfte att det ska uppstå motsättningar i det ryska samhället, och så ska på så sätt Putin-regimens plattform undermineras, och så småningom ska man få en regimförändring i Moskva. Det är ju vad Nekons, den angloamerikanska styrande oligarkin, har drömt om, för att komma tillbaka till det tillstånd man hade under Jeltsin-tiden, att man återigen skulle kunna komma över de ryska naturresurserna. Och det här har ju varit speciellt angeläget som man befinner sig i en konkurrenssituation om de här tillgångarna med kineserna. Mm. Och Kina nu har slutit Ryssland i sin famn, vilket ju är givetvis väldigt störande för de här västliga kretsarna, eftersom de innerst inne inser att den stora motståndaren är Kina. Så att där har vi uppmarschen till det här, och det vore ju då nästintill tjänstefel av de västliga underrättelseorganisationerna att inte utnyttja Prigozjin. När du tänker att de har kontaktat CIA exempelvis. Ja, jag skulle tro att det måste rimligen ha förekommit. I varje fall försök till kontakter. Mm. Hur pass framgångsrika de har varit eller inte, det vill jag inte spekulera i. Men att det har funnits en påverkan, och att man har på olika sätt, det är inte säkert att det har funnits direkta kontakter, utan man kan ha gått bakvägar och annat. Så att hur sådana kontakter har gått till, det har jag svårt att säga. Mm. Men man har givetvis gjort saker för att underblåsa det här missnöjet hos Prigozjin. Mm. Och summan av hans växande tuppkam efter framgångarna i Bachmut och pressen ifrån försvarsledningen och därmed även från Putin att integrera Wagner i krigsmakten, det är uppmarschen till att han gjorde den här revolten. Ja, för det var någon som sa också att från den 1 juli tror jag så skulle de Wagnergruppen, de skulle uppgå i ryska krigsmakten. Jo, och det har varit en press hela tiden. Så det sätter Prigozjin har ju varit givetvis militant motståndare till detta. Han har inte velat ha det, för att det här har ju varit en fantastisk plattform för honom, och han har fått spela en roll i världspolitiken genom sin kontroll över då Wagnergruppen. Men han var förmögen redan in. Du sa att han tillhör de 18 oligarkerna. Och han skiljer sig lite från de andra, därför han har ju stått regimen väldigt nära. Va? Och han har ju haft nära relationer med Putin och så vidare. Så att, och han kallades för Putins kock. Därför att han håller på med catering och sånt där. Ja, ja. Och han har ett stort huvudkontor i Sankt Petersburg för Wagnergruppen. Så att han har varit rejält, och är sannolikt rejält förmögen. Och det här tror jag är bakgrunden till det hela. Och jag tror också att han bedömde att han överskattade sin hand, och han bedömde att det fanns ett groende missnöje i det ryska samhället. Och när han angrep försvarsledningen så fick han säkert lite medhåll sådär. Mellan skål och vägg. Så han trodde att han skulle få med sig flera än vad han fick. Va? Mm.
Och då, till att börja med kan man ju säga då att han fick ju inte ens med sig Wagnergruppen. Så alltså var det så att... Ja, de som gav sig iväg utav Wagnersoldaterna i Ukraina, det var ungefär en fjärdedel, alltså 8000 man av de 32000. Och väldigt få officerare. Mm. De ledande officerarna ställde inte upp. Mm. Utan de förblev passiva. Och Putin, han hade den inställningen från början att det bästa är att till varje pris undvika blodspillan. Mm. Så att från den ryska armén sköts inte ett skott. Nej, för att han intog försvarshögkvarter i Ryssland. Ja, i vad heter den här staden? Någon stad nära gränsen. Ja, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Nej. Men en stad i södra Ryssland, där intog han försvarshögkvarter. Och skälet att de marscherade dit, det var ju att där sades Sjugoj och Gerasimov finnas. Mm. Men de gav sig givetvis iväg därifrån innan de här soldaterna kom fram. Och man lät dem marschera in. Och då ska man säga vad som sen hände då när den här revolten började segla upp. Det var ju att det ryska samhället till, inte 99 utan till 100% slöt upp bakom Putin. Mm. Hur märkte man det? Ja, det fanns inte en enda officiell person som svävade en sekund på att de stödde regimen. Mm. Och en som spelade en nyckelroll tidigt, det var Kadyrov i Tjetjenien. Och då ska vi komma ihåg att Kadyrov var god vän med Prigozjin. Mm. De känner varandra väldigt väl. Men han tog 100% parti för regimen och för Putin och skickade sina soldater och omringade de här soldaterna som fanns i Rostov, hette staden väl, tror jag. Så att han la dem utanför, beredda att ingripa va, om de skulle ställa till någonting. Men det gjorde de inte, utan man började ju någon sorts marsch upp mot Moskva. Men är det inte märkligt då att de kan ta sig in i Rostov och i det här försvarshögkvarteret? Nej, men ryska armén hade order att inte lossa ett skott från Putin. Men är inte det också lite underligt? Ja, men han... Ja, hur gör du hur man ska tolka? Om det här var på allvar... Så för han hotade nästan avsätta Putin också. Han pratade om att byta president och sådana saker. Ja, det vet jag. Nej, han angrep... Han var slugare än så. Han angrep aldrig Putin. Nej. Utan han angrep Sjugoj och Gerasimov. Mm. De skulle bort. Mm. Men herregud, Sjugoj och Gerasimov är ju Putins högra och vänstra hand. Va? Så att, det är ju att angripa Putin. Ja, det måste han gjorde det inte direkt. Men det måste väl ändå ses som ett myteri? Ja, i högsta grad. Och att Putin skulle acceptera att... Ja, men det gjorde han ju inte heller. Han sa att det här är högförräderi och myteri. Putins uttalanden var helt kristallklara, men vad jag har förstått när jag har läst olika krönikör, det är att orden var till armén att inte lossa ett skott. Mm. Att inte bjuda motstånd. För han såg att det var så pass få soldater han hade med sig. Va? Utan istället när de började den här marschen mot Moskva, så upprättade man roadblocks, alltså tanken var att stoppa deras framfart på vägarna upp mot Moskva om de skulle fortsätta. Och sen ingrep då Lukashenko, som känner Prigozjin väldigt väl sedan 20 år tillbaka, och pratade med honom och sa att han måste inse att det här är ett hopplöst projekt. Mm. Och fick honom att inse att han hade totalt missbedömt sin hand. Mm. Och då kan vi se då hur västvärlden, alla västmedier, exploderar av konspirationsteorier runt detta. Och framförallt att man sa att titta vad svag ställning Putin har och vad bräckligt Ryssland är och så vidare. Min tolkning det är att det är precis tvärtom. Mm. Alltså slutsatsen av det, om något sånt här skulle inträffa i ett västland, så skulle man
aldrig kunna mobilisera en 100% uppslutning från landets etablissemang. Och det kan tolkas på olika sätt. Det kan tolkas som att Ryssland är ett oerhört auktoritärt land, vilket det givetvis är, va? Men icke desto mindre så visar det att Putin-regimen har ett järngrepp över Ryssland. Och det är notabelt alltså att inte en enda officiell person eller organisation i Ryssland spräckte sin lojalitet. Och att notera att det främsta oppositionspartiet i Ryssland som är klar motståndare till Putin i duman, det är kommunistpartiet, gamla kommunistpartiet. De ställde upp också. Uttryckte sitt 100% stöd till presidenten. Så om det här tanken var att man skulle störta Putin, så då kan man säga att det var helt misslyckat och det blev ett fiasko egentligen. Och det är nästan frestande att säga att det här måste Putin ha beställt för att visa vilken stark ställning han har. Alltså det är samtidigt tror jag inte det, va? För det är självklart att en sån här händelse i omvärldens ögon väcker en massa frågetecken i andra länder, och det vill definitivt inte ryssarna ha, vill inte regimen ha. Så att det har varit ett bakslag. Ja, en osäkerhet. Det skapas en osäkerhet runt Ryssland, och den vill man inte ha. Så nu kommer Lavrov, utrikesministern, han kommer vara tvungen att åka runt i världen igen och förklara vad som verkligen har hänt och så vidare. Ja, för det här måste ju ändå varit ett läge när man har ändå, det är ett slags uppror, även om det är förhållande till resten av armén inte är jättestort. Men det måste ju vara ändå en försvagning av motståndslinjen gentemot Ukraina, men det ledde aldrig heller till någon... Nej, det verkar inte ha varit det på något sätt, snarare tvärtom. Ja. Snarare tvärtom. Och det observerbart är också inte bara officiella organisationer och personer slöt upp bakom regimen, utan ryska folket har varit helt cool. De har inte gått ut på gatan och demonstrerat. Tänk en sån här händelse i USA. Det skulle vara jättedemonstrationer, va? Ja, fast det kan man ju tolka ju som att det här är totalitär stat. Ja, men det är ju USA på väg att bli också. Man ska ju spärra in Trump i fängelse för att han inte ska kunna utmana Biden och så vidare, va? Jag menar, men det är två olika system, va? Men västvärlden har inte den här stabiliteten. Nej, men så det är ju uppenbart det här som man har påstått, att Putin sitter löst och att det är risk att han blir störtad. Det är i varje fall helt fel. Ja. För att han verkar ju sitta väldigt säkert egentligen. Och vad västvärlden borde lära sig av det här, det är att den här strategin med det här proxykriget kommer inte att leda till en regimförändring. Nej. I Ryssland. Därför den regimen sitter så säkert. Så att man har återigen gjort en total missbedömning i Ryssland. Man har missbedömt Rysslands militära styrka. Man har missbedömt den ryska militärindustrins styrka. Och man har missbedömt regimens stabilitet. Så att hela det här, den här uppmarschen från hela västvärlden för att få till stånd en regimförändring i Moskva, den är ett jättefiasko som bygger då på ett antal jättestora missbedömningar. Och jag har ju pekat på, när det gäller de svenska myndigheterna, vilka katastrofala missbedömningar de har gjort. Ja, om vi, och jag tänkte vi kan komma tillbaka till det, för det är, försvaret har ju gett ut sin rapport, och FOI-rapporten om de fria medierna, och det får ju ses som en total konspirationsteori egentligen. Men innan vi kommer in på det, när det gäller läget i Ukraina, finns det någonting mer att säga om det, eller är det ungefär status quo, eller vad ska man säga? Ja, alltså ukrainska arméns offensiv är ju total fiasko. De har trängt in i gråzoner
framför de ryska fortifikationerna som de har byggt ute efter den här fronten. De har ingenstans kommit fram till de här fortifikationerna, utan kriget bedrivs i en gråzon ute på fält och där ryssarna kan ligga och skjuta sönder den pansar som västvärlden har skickat till Ukraina. Mm. Ukraina, ryssarna har totalt luftherravälde får man säga. Vilket ger dem ett enormt övertag över Ukraina. Så detta att man har pressat fram den här offensiven, det är återigen djupt tragiskt. Va? Och det är ju fullständigt uppenbart att västvärlden har krävt av Ukraina att man ska gå till offensiv trots de enorma förluster man får. Va? Och det är inte bara förluster av materiell, utan det är ju massor med liv som går till spillo. Det är ingen som helst nytta. Mm. Det bästa vore att avsluta det här och sluta en fred som är tillfredsställande för alla inblandade. Och du tror inte att det här, du säger ju att Putin har stärkt sin position, du tror inte att det leder till att Ryssland gör en offensiv eller på något sätt försöker avsluta det här? Nej, alltså ryssarna, den ukrainska armén är fortfarande så pass stor så att ryssarna vet att går de till en massiv offensiv så kommer de att få väldigt stora förluster. Och det som har varit det här utnötningskriget, det som har varit en viktig komponent i det, det har ju varit att spara ryska soldaters liv. Mm. Att ägna sig åt att använda sin överlägsna eldkraft för att skjuta sönder den ukrainska krigsmakten. Och återigen, jag har sagt det hur många gånger som helst, lyssna på vad Putin sa när han marscherade in i Ukraina, att målsättningen med operationen är att demilitarisera Ukraina och denazifiera Ukraina. Mm. Och den målsättningen håller man sig till fortfarande. Ja. När den ukrainska krigsmakten så småningom kollapsar, vilket den ju kommer att göra om man fortsätter på det här sättet, då kan jag mycket väl tänka mig att ryssarna går till offensiv och går fram till Dnepr, men jag tror inte de kommer att ta hela Ukraina. Varför ska de göra det? Då får de ju jätteområden med människor som är fientligt inställda till dem. I östra Ukraina är ju de flesta som bor där, de är ju ryssar, så att de är ju positivt inställda till ryssarna. Mm. Och där är det ju mycket lättare för dem att vara. Om vi lämnar Ukraina och tittar på NATO-frågan. Nu skulle Turkiet, Sverige och Finland har möten för att diskutera NATO-frågan. Och Erdogan lär ju ha sagt att om inte Sverige ändrar grundlagen och förbjuder koranbränningar, då kan vi glömma medlemskap. Ja. Och han har även krav på att PKK ska inte få demonstrera. Nej. Och nu så i onsdag så var det ju en koranbränning i centrala Stockholm utanför moskén på Södermalm. Ja. Vad tror du det här? Nej, jag tror inte. Alltså, under de här omständigheterna så skulle jag bli ytterst förvånad om Erdogan släpper fram Sverige. Ja, och en grundlagsändring, den tar ju trots allt minst fram till nästa val och lite till. Ja, två riksdagar minst. Nej, så att, men jag skulle vilja säga så här, det har ju ingen praktisk betydelse. Nej. För vi har redan amerikanska bombplan i Sverige och vi behandlas av Amerika som om vi vore ett NATO-lydrike som alla de andra. Så att i praktiken har det ingen betydelse. Men då tänker du på möjligheten att vi ska få försvar ifrån USA? Nej, alltså, kriget, det här proxykriget i Ukraina visar ju att NATO har ju inget försvar att erbjuda. Man klarar ju inte ens av att beväpna Ukraina så att de kan försvara sig. Så att hur skulle de kunna skydda oss? Fast nu pratar man ju om från vår regering att man ska ha 5000 soldater som ska finnas tillgängliga och gripa in. Och då kan ju det vara dels i Ukraina naturligtvis, men det skulle kunna vara i en utvidgad konflikt. Ja, men det innebär alltså att det innebär inte att Sverige blir skyddat. Nej, utan nej. Det innebär att vi ska delta i amerikanernas krig. Ja. Det är vad det innebär. Vi har ju absolut ingenting att vinna på det här, utan
Vi är losers. Men du menar att blir det ett ännu mer skarpt läge, då kommer vi ställa upp med de här resurserna oavsett om vi är med i NATO eller inte? Ja, det kommer vi göra. Det är jag fullständigt övertygad om. Och som sagt, om vi skulle bli angripna, vilket skydd kan de erbjuda oss? Alltså det enda skydd amerikanerna kan erbjuda oss som inte är mobiliserat ännu, det är ju kärnvapen. Mm. För det har vi inte själva. Mm. Men då ska vi veta det, att sätta in kärnvapen mot världens största kärnvapenmakt som är Ryssland. Ryssland har fler kärnvapen än amerikanerna, om det nu har någon betydelse. Men då är det ju ett kärnvapenkrig det är frågan om. Och då är, i ett kärnvapenkrig spelar ingen roll vad man tillhör. För då kommer ju hela den moderna civilisationen att i stort sett raderas ut. Ska vi se det som att vi kommer inte komma med i NATO? Inte formellt, nej. Det tror jag inte. Kanske aldrig. Vi får väl se vad som händer med Turkiet. Då. Mm. För att det är självklart att amerikanerna är ju ganska trötta på Turkiet. Och de hade ju hoppats då på att Erdogan skulle förlora valet. Så att Turkiet återigen kunde bli en god medlem i deras NATO-familj. Mm. Men han är ju kvar nu. Va? Men skulle han kunna ändra åsikt och säga att ja, Sverige får gå med trots att de inte har ändrat grundlag och inte förbjuder PKK? Ja, men då förlorar han ju ansiktet. Ja, så du menar att han kommer inte kunna göra detta? Nej, alltså han är ju en ytterst prestigefylld president och slåss för muslimerna och så vidare. Inte fan kommer han att plötsligt ändra fot nu, det tror jag inte. Nej. Om några år kanske, då är det ett helt nytt läge. Va? Men just nu tror jag inte vi formellt kommer att få något godkännande. Och då får vi inget godkännande av Ungern heller. För Orbán har ju sagt det att om Turkiet godkänner Sverige, då gör vi det också. Hur resonerar han då, tror du, när han säger så? För att... ja, han vill inte vara ensam. Men han är ju så förbannad på att vi hela tiden kritiserar honom och utmålar honom som odemokratisk. Mm. Vilket är ju ytterst orättmätigt. Han är ju kanske den mest demokratiska presidenten i hela Europa. Han har ju en solid folklig majoritet bakom sig. Och det här får det ju har nästa... inga andra västliga ledare. Nej. Men det för nästan in på nästa punkt som vi skulle prata om, nämligen FOI:s rapport om de fria medierna. Ja. Och där de lyfter fram att de fria medierna hotar den liberaldemokratiska statsskicket. Den liberala demokratin. Ja. Ja. När jag läste det, att de här medierna hotar den liberala demokratin. Vet ni min första association? Mm. DDR. Mm. Deutsche Demokratische Republik. Det var en del av Sovjetimperiet. Kommunistisk diktatur. Och det är precis vad det här är. Det är en globalistisk diktatur vi lever i. Va? Och den här globalistiska diktaturen, den stryper yttrandefriheten mer och mer. Systematiskt för varje dag så dras snaran åt runt de som har en annan uppfattning. Och nu är de två ideologierna som står emot varann. Det är inte nu längre kommunism och marknadsekonomi som det var under det kalla kriget. Utan nu är det globalism mot nationalism. Mm. Och de som förfäktar nationalismen, där är ju Kina den ledande som pratar om en multipolär värld. Mm. Därmed menande att varje nation är suverän och man har inte rätt att lägga sig i nationers inre angelägenheter. Mm. Så det systemet som kineserna förordar och där de givetvis har ryssarna bakom sig, det är ett system där man har kvar nationalstater och besluten fattas inom nationalstaterna. Och man har olika statsskick och så vidare, men man respekterar nationalstaternas suveränitet. Medan den globalistiska ordningen som styrs utav de västliga finansintressena, den angloamerikanska oligarkin och de globala västliga företagen, de har ju ett fast grepp om de här
länderna som omfattas av den här så kallade liberala demokratin. Ja, men det är alltså ingen demokrati. Och ordet liberal dras ju riktigt i smutsen genom det här sättet att utnyttja det. Men vad man menar med det är att det ska vara total frihet. Det ska inte finnas några nationsgränser. Kapitalet ska få röra sig fritt. De som har pengar ska fritt få köpa vad man vill runt om i världen. Allt ska ägas av privata intressen. Vi såg idag kom den senaste globalistiska nyheten, inte så stor men ändå notabel. Det är att i Danmark så upphör staten med, man tar bort skyldigheten att distribuera brev. Det har varit en statlig skyldighet. Den tar man nu bort och så säger man, varför ska staten hålla på någonting som andra aktörer kan göra billigare? Och då ska vi veta det att privatiseringar av statliga institutioner har inte alls lett till att det blivit billigare. Det vet vi ju i Sverige. Bilprovning är dubbelt så dyr som när det var ett statligt monopol och så vidare. Och servicen blir sämre. Ja, och nu det senaste är ju man börjar prata om att vattenpriset ska höjas med faktor 4. Ja. Och det är många vattenverk nu runt om i Sverige som har blivit privatiserade. Ja, jo visst. Och det här är globalismen i sin prydno. Att samhället ska inte ha några som helst ekonomiska resurser. Allt ska ägas av stora företag, multinationella företag och hyperrika miljardärer. Det är de två systemen vi har, och man kan fråga sig vilket är bäst. Jag menar, det multipolära samhället, det tillåter ju diktaturer, att du har politisk diktatur. Det tillåter alla möjliga statsskick och man förbinder sig att inte blanda sig i de här staternas inre angelägenheter. Så det är en fråga om... Men är inte det, vi har pratat om det här förut, men är det inte ändå retorik när vi pratar från Kina som ju är väldigt totalitärt, och de är ju inte så snälla mot sina grannländer. Vi har ett program där Stig Berglund redogör för hur de konkurrerar om vattnet, exempelvis. Så de stryper sina grannar. Jo visst, jag säger det. Men det är de här två systemen som står mot varandra. Mm. Jag har inte sagt att det ena är bättre eller sämre än det andra. Nej, och det kanske inte är ärligt heller om de säger att alla ska få bestämma själva. Det kanske är bara så länge som de inte har makt. Det är självklart att ett sånt enormt land med en sån enorm ekonomi som Kina har, så kommer de på olika sätt att ha ett väldigt stort inflytande över andra länder. Va? Det kommer vi liksom inte ifrån. Nej, men då kanske vi är tillbaka i den unipolära metodiken. Ja, men av en helt annan karaktär. Man kan väl säga det att de privata ekonomiska intressena, de hålls ju tillbaka i Kina. Den kinesiska kommunistpartiet har väl gjort ungefär som Putin mot sina hypermiljardärer. Han har sagt att ni får gärna ha era miljarder, men ni får inte blanda er i politiken. Och det såg man ju väldigt tydligt för något år sedan när man tystade Jack Ma, när han dristade sig att Alibabas ägare, alltså han dristade sig att kritisera den kinesiska statsmakten. Nej, fängslad blev han inte. Men han försvann på något sätt. Ja, de la munkavl på honom och sa det att han fick passa sig, annars skulle de säkert spara. Ja, alltså de fungerar på sitt sätt. Men om man då tänker på detta med liberala demokratin, som är ju ett ganska odefinierat begrepp. Du säger att du ser det som att det är en demokrati som egentligen kontrolleras av globalisterna. Ja, i högsta grad. I högsta grad gör den ju det. Mm. Va? Och det är ju så att den västliga demokratin, den är ju hijackad utav de ekonomiska intressena som äger medierna. Va? De styr ju opinionsbildningen helt, vilket innebär att de i princip kan styra val i olika västländer. Mm. Valen är inte fria längre. Därför vi har inte en fri debatt. Titta bara i USA nu inför presidentvalet. Hur medierna totalt bojkottar Robert F. Kennedy som utmanar Biden inom demokratiska partiet i primärvalen. Man försöker frysa ut honom till varje pris. Därför att han är kritisk till den här globalistiska ordningen och de ekonomiska makter som styr den.
Så han är utfrusen och på den republikanska sidan försöker det här etablissemanget få Donald Trump inspärrad så att han inte ska kunna utmana Biden. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Och en sak som var väldigt tydlig i den här rapporten då från FOI där Hanna Sarnecki och ytterligare två kvinnor hade satt ihop den, det var ju att Bonnier var just en av de här som man inte skulle kritisera, för då riskerar man ju att bli antisemit. Ja, precis. Ungefär så skulle jag uppfatta deras retorik. Och i och med att de här globala finansintressena i stort sett har köpt upp alla medier. Ja. Och det måste ha kostat enorma pengar. Och de har investerat i... Det måste man nästan se som att det är en investering som har betalat sig ändå väldigt väl. Ja, högsta grad. Ja, på det sättet så behärskar de ju den skenbara demokratiska processen. De påverkar opinionsbildningen på ett sånt sätt så de har nästan total kontroll över de valrörelser vi har. Och då blir ju det... Och då, politiker då som dristar sig att gå den nationalistiska vägen och motsätta sig de här globalistiska strävandena, de blir ju fullständigt tillintetgjorda i de här medierna. Mm. Och det, man får säga det att i och med att den här FOI-rapporten, man kan nästan säga att den går ju Bonniers till mötes. Ja, i och med att den, syftet med den, det måste ju anses vara att stoppa de fria medierna. Bonniers och Bonnier-koncernen är ju en del av den här oligarkin som styr i västvärlden. Mm. Jag brukar säga att det är framförallt två svenska finansfamiljer som kan räknas dit. Mm. Och det är i första hand Wallenberg som har mycket nära relationer med de här kretsarna. Och sen är det Bonnier då. Och i Bonniers fall är det ju då, deras nyckelroll är ju kontrollen över medierna. För att om man ser den här rapporten, vad blir resultatet av deras resonemang? Jo, det är ju att de fria medierna, de måste stoppas. Ja, eftersom de är associerade med våldsdåd i Nya Zeeland och alla möjliga grejer som de drog upp där. Men ska man se, hur kommer det sig att FOI ger sig in i en sån diskussion överhuvudtaget? Ja, det är en bra fråga. Det visar ju att vi är på väg in i en liberal demokratisk diktatur. Ja. Och det är ju det de skriver. De är anklagade. De menar att de alternativa medierna pekar på att demokratin inte fungerar. Och det är ju sant. Den gör ju inte, den fungerar ju inte de facto. Fast de går ju längre så. De hävdar ju att de fria medierna hotar statsskicket. Ja, det, i och med att det hävdade man även i Östtyskland. Mm. Att de som opponerade sig mot DDR-regimen, de hotade statsskicket. Ja, för en sak kan man ju konstatera, i NATO-frågan så har ju det har ju blivit så, i början kan man säga att vi trevade lite, men det har blivit så mer och mer att det är uppenbart att NATO är någonting som är väldigt dåligt för Sverige. Ja. Men är det några andra medier, några etablerade medier som för fram den tanken? Nej. Jag tror inte. Hela etablissemanget har gått på den linjen. Och jag menar, NATO är ju, alltså, vi ska komma ihåg det att globalisterna har ju skapat den amerikanska krigsmakten. Jag har sagt det tidigare. Tittar man på hur den amerikanska krigsmakten, som är centrum i NATO, tittar man på hur den är uppbyggd och hur den är utrustad, så är det ju fullständigt uppenbart att syftet är inte att försvara det amerikanska territoriet. Nej. Utan syftet är att ha en militärapparat med vilken man kan kontrollera resten av världen. Va? Mm. Och man har alltså 800 baser runt om i världen, spridda runt om. Man har centrum i den här krigsmakten är den stora hangarfartygsflottan med alltså flytande flygbaser som man kan skicka dit man vill i världen där man vill projicera sin militära makt. Va? Mm.
Det var den syftar till. Och nästan ingenting handlar om att försvara det amerikanska territoriet. Och det är likadant när det gäller då, och sen har man då skapat NATO och sett till att bygga upp en stödorganisation för den amerikanska krigsmakten, för det är vad NATO är. Mm. Och då gäller det att få in, man inkorporerar så många länder som möjligt. Det är ju ett imperium i sig, va, som man håller på att bygga upp. Och det är viktigt att få in alla länder som inte är ovänligt stämda till Amerika i den här. Men kan det vara så enkelt att för man undrar ju då varför FOI vill tysta Sveb-TV? För det är ju det som måste vara den logiska slutsatsen här. Kan det vara så enkelt att FOI vill inte ha någon NATO-kritik? Är det FOI som en del av den färdriktning Man vill inte ha en fri debatt om det här. Om NATO, nej. Nej, självklart inte. Nej. Självklart inte, utan här ska alla sluta upp lojalt. Vi får fler och fler tabuområden som vi inte får debattera. Nej, för om vi tar just det, då är vi klara med NATO-frågan. Ja. Det är ingen annan egentligen, annat än Sveb-TV och vissa andra fria medier som diskuterar den. Mm. Och vi kan väl konstatera att migrationsfrågan har det egentligen inte heller diskuterats annat än i de fria medierna. Nej. Och klimatfrågan, det är ju ingen som diskuterar den heller. Nej. Nej, nej. Och vaccinerna. Ja. Så de här viktiga avgörande frågorna, där har ju då Bonnierpressen fått, och även andra etablerade medier har fått styra debatten fullständigt. Pandemin och klimatfrågan har ju båda iscensats för att skapa den här globala maktordningen, att få överstatliga organ som beslutar över våra huvuden. Va? Och vi ser i Sverige att nästan alla lagar numera stiftas i Bryssel av byråkrater. Va? Mm. Så att vi har snart ingenting att säga till om i vårt land. Och det är ju symptomatiskt att de här stora, oerhört viktiga frågorna för vårt land, de figurerar inte ens i valrörelsen. Nej. Utan det är skitfrågor som valrörelserna handlar om, medan frågor som NATO och sånt, det drivs igenom jättesnabbt och man tillåter ingen diskussion. Och alla politiska partier är överens, alla etablerade medier är överens och ingen diskussion. Och sen kommer då FOI och försöker tysta den lilla opposition och diskussion som finns. Men det har ju alltid varit så i diktaturer att den minsta lilla opposition är ett hot mot diktaturen. Mm. I demokratier kan man tillåta en öppen och fri debatt och det är fritt fram. Mm. Men i diktaturer är det aldrig det. Nej. Och det vi är på väg in i här, det är ju en diktatur. Det är att strypa åsiktsfriheten bit för bit för bit. Mm. Och till de till slut kommer att börja spärra in personalen här på Sveb-TV. Mm. För med olika anklagelser. Man kommer att stifta lagar som gör det omöjligt att bedriva fri opinionsbildning. För man får en känsla att här finns det en ohelig allians mellan de som dels vill tysta de fria medierna rent allmänt, för man vill inte ha de här diskussionerna som jag pratar om. Men sen då, hon Sarnecki, hon verkar ju, och även Melek Khan då, som är avdelningschef, man får ju en oro att de även driver sin egen agenda som handlar om antisemitism och att man inte får kritisera islam. Ja. Så här blir det som en ohelig allians mellan de tre. Jo, men det är självklart de utnyttjar sådana saker. Det gäller att hitta saker och smeta på dem som kritiserar det här för att misstänkliggöra dem. Det är en etablerad teknik. Och sen har man det här med, som jag har sagt, med konspirationsteorier. Man anklagar kritikerna för att vara konspiratoriska. Men som jag sa förra gången, jag tycker det är hedrande att bli anklagad för att vara konspirationsteoretiker i dessa tider. Ja, fast samtidigt så jag vill ju gärna anklaga FOI för att vara konspirationsteoretiker. Hela den här rapporten är en enda konspirationsteori. Jo, självklart. Om de fria medierna. Jo, självklart är det. Men en sak kan man ju säga, det är att man får inte prata om klimatet. Och nej, man får inte prata om vindkraften på ett kritiskt sätt. Nej. I de etablerade medierna. Och nu kom det en rapport här från Siemens
om att Siemens Energy har minskat sitt värde med 80 miljarder beroende på att vindkraften är för dålig. Börsvärdet sjönk med 40%. Ja, och jag tänkte innan du får kommentera det, vi ska titta på ett klipp ifrån en serie som SVT Play har, och det är faktiskt lite hedrande att SVT släpper fram den här, det är en serie som är väldigt norsk inspirerad och den heter Exit, och vi ska titta på ett klipp där några sådana här börshajar, de sitter och pratar om den gröna energin, och vi ska höra hur de resonerar, och det här bygger ju på verkliga diskussioner, och det låter väldigt äkta. Man slipper betala sällskapsskatt. Få ett klapp på skulderen av staten. Välkommen till det gröna löftet. Jag har gått igenom all utbyggnad av vindkraft i hela Norge. Egersund vindpark, en av Norges största vindparker. De betalar inte en krona i skatt. Det är utländska ägare som håller in på norsk natur. Det är omöjligt att ta reda på vem som faktiskt äger fanskapet. Det är Global Renewable Power, Investco och LP. De äger tillsammans 100% av aktierna i vindparken. De i sin tur ägs av två bolag på Irland. Vilka i sin tur ägs av ytterligare ett bolag med adress Agland House på Cayman. Staten applåderar investeringen. Du utnyttjar det du kan av naturen. Säljer strömmen till Google till exempel. Egersund. Säljer all sin ström till Google. Du tar med alla pengarna raka vägen till Cayman. Eller vart vill. Och nu är det en ny koncession på gång. Det blir säkert träkramare som kör fast sig. Och gråtande barn och bilder på, jag vet inte, örnar utan vingar eller någonting. Men det pågår kanske en vecka. Sen blir det byggt. Det är inte greed, det är good. Det är green. Jag älskar det här. Jag älskar det. Och här sitter de och skryter om hur de tjänar pengar på det här. Ja. Hur de slipper skatter och det är skalbolag och det är utländska bolagskonstruktioner. Ja. Och det är en vindkraft. Hur vinsten så småningom hamnar på Cayman Island. Ja, och det bygger på vindkraft. Och nu visar det sig, och jag råkar känna en person som har jobbat inom Siemens Energy. Och som har sagt att de här generatorerna, de håller bara i 10 år. Ja. Och det kanske är det som är förklaringen nu till att hela bolaget håller på att falla. Jo, alltså att man fick den här börskollapsen i Siemens Energy, det berodde ju på att man publicerade uppgifter om att de tidigare bedömningarna av livslängden för de här generatorerna och underhållskostnaderna för generationerna var helt kraftiga missbedömningar. Mm. Att de håller mycket kortare tid än vad man har trott och att underhållskostnaderna är mycket högre än vad man har räknat med. Och därmed spricker hela kalkylen för vindkraften. För den bygger ju på att de här prognoserna har varit riktiga. Mm. Och det visar sig ju nu att det har de inte varit. Och därmed så tappade Siemens Energy 80 miljarder kronor. Det är bara ett företag i branschen. Observera, det är bara ett. Så att det är ingen tvekan om att vindindustrin står inför enorma ekonomiska problem. Mm. Och jag har sagt det tidigare, jag sa det i något tidigare program, bygg ut kärnkraften om vi är rädda för den fossila energin. Jag är inte riktigt så rädd för den, men om man nu verkligen är orolig för den, så bygg ut kärnkraften. Men kärnkraft passar inte ihop med vindkraft. Så i takt med att kärnkraften byggs ut så ska man fasa ut de här vindkraftverken, för de har en ytterst begränsad livslängd. Mm. Så i takt med att de har förbrukat sin ekonomiska livslängd, vilket tydligen är omkring 10 år enligt de här kalkylerna, så ska man lägga ner det hela och montera ner de här hemska sakerna som man har ställt upp i landskapet. Fast som förstör miljön. Nu har det ju gått ett år efter valet snart, och det har inte tagits ett enda spadtag för att bygga ny kärnkraft, nej, vad jag nej, vet. Nej. Alltså, våra politiker är totalt handlingsförlamade. De bara pratar, men de gör ingenting. Nej. Utan det här rullar bara vidare som ett självspelande piano. Och nu är det ju då fullt krig runt de här stolliga stålprojekten som man håller på med. Och jag tror det hela kommer att kraschlanda så småningom. Och det kommer att bli enorma förluster. Och då kommer skattebetalarna få betala.
Bonniers propaganda kanal Dagens Industri, ja. De har ju den senaste tiden varje dag pratat om just de här stålprojekten, ja. Och att LKAB måste släppa till stål och så. Ja. Men du säger det blir en kraschlandning och ja. Hybrid. Ja, men alltså de här stålprojekten, för det första så förutsätter de ju att man har elproduktion på plats. Mm. Och det kommer man inte ha. Nej. Som det nu med den politik som nu bedrivs, utan man har börjat i fullständigt fel ända. Först ska man ju se till att få fram den här elektriciteten och sen gäller det att använda den på ett bra sätt, och ett sätt kan då vara att göra fossilfritt stål, men då måste man ju ha elen först då. Mm. Och man kan väl säga att det faktum att svenska politiker har pratat om att börja bygga ut kärnkraften igen, det har ju fått internationellt avtryck, för att jag såg i en amerikansk sajt så gjorde man sak av att Sverige nu överger den här förnyelsebara linjen. Mm. Istället för att fasa ut det fossilfria ersättare med förnyelsebart, så satsar man på kärnkraft. Det gjorde man ju en stor affär av. I vissa fast man artiklar. Har ju inte satsat en krona, vad jag vet. Så här. Eller nu, ja, det är man ska, bara, man ska bygga ut kärnkraftverk lite grann. Det är bara prat än så länge. Mm. Men så småningom så måste ju sanningen komma ikapp politikerna. Alternativet är ju att fortsätta att bygga vindkraftverk och sen importera naturgas och köra naturgasturbiner som fyller ut när det inte blåser. Det nämnde jag ju förra gången. Mm. Den mixen är en mix som fungerar. Och då skulle Siemens säkert få leverera gasturbiner. Ja, precis, att, precis det och också. Och vindkraftverk. Eller också så ska man satsa på kärn- och vindkraft, eller vattenkraft, som är ett alternativ. Va? Om man nu inte vill använda sig av kol och olja. Mm. Men det intressanta är ju att se att går man utanför västvärlden så tar man ju inte det här på allvar. Nej. Nu senast så var det någon artikel i en amerikansk tidning där man just konstaterat att Indien har nu lagt sin största beställning på fossildrivna flygplan någonsin. Alltså den största beställning som jag tror var Airbus. Ja, det var Airbus som fick en jätteorder på hundratals flygplan. Ja, det var, jag tror det var 500 miljarder euro och sånt där. Jag vågar inte säga stort, men det presenteras som den största ordern någonsin. Mm. Och slutsatsen var den att Indien bryr sig inte särskilt mycket om att minska de fossila. Den fossila användningen. Nej, de beskattar förmodligen inte koldioxid, vilket vi gör precis. Nu ganska mycket. Utan man satsar för att man beställer traditionella flygplan i en enorm omfattning och man bygger ut kolkraft. Samma sak ser vi i Kina. Ja, och Indien, de bryr sig säkert inte så mycket om det här med elbilar annat än när det är effektivt. Mm. Och nu kom det ju rapport här från Göteborg att det är Göteborgs kommun och även försvaret skulle bojkotta Volvo. Ja. För att men då hade det med Ukraina att göra, att Volvo jag tror att logiken var att Volvo ägs till stor del av ett kinesiskt bolag som inte har tagit avstånd ifrån Ryssland. Nej, precis. Och då har Zelensky gått ut och sagt att man ska bojkotta Volvo, och det nappar då svenska politiker på. Det är inte klokt att prata om att skjuta sig själv i foten. Vi ska komma ihåg det att Volvo räddades kvar som företag av kineser. Mm. Både Saab och Volvo personvagnarna såldes ju till amerikanska bilindustrier. Mm. Saab till General Motors och Volvo Cars till Ford, som totalt misslyckades. Mm. De kunde inte ta itu med det överhuvudtaget. Va? Och vi vet vad som hände. Saab gick i konkurs och försvann från marknaden. Och Volvo personvagnarna fanns kvar och såldes till kineserna. Och är nu ett mycket framgångsrikt företag, vad jag kan förstå. Och har stor betydelse på bilmarknaden. Tack vare att kineserna räddade det. Ja, jag tror att Volvo Cars är en av Sveriges största privata arbetsgivare. Ja. Men mer och mer av tillverkningen
verkar ju flytta till Kina och även motortillverkning och annat har ju gått ut från självklart, självklart eftersom marknaden finns där. Det, och sen ska vi komma ihåg att kineserna är också stora aktieägare i även i Volvo. I, det börs, eller, i Volvo AB. Mm, lastvagns. Ja, Volvo. Lastvagns och bussvagn. Ja. Visst, vi kan bojkotta Volvo, men då är det goodbye Göteborg. Mm. Så jag förstår, så någon gång måste ju folk tillbaka det känns sans som att politikerna förstånd. Är våra fiender i många fall och det är väl det de säger i den här FOI-rapporten också. Ja, alltså det hela är så patetiskt så, apropå politiker nu, Folkhälsomyndigheten håller på att avveckla de här covid-restriktionerna, men de fortsätter att rekommendera sprutor. Man ska fortsätta vaccinera sig. Ja. Varför? Ja. Och hur länge ska detta pågå? Jo, men det är ju detta att det medicinska etablissemanget vill för död och pina inte erkänna medicinhistoriens största fiasko. Den här vaccinkampanjen. De här vaccinerna är ju jättefarliga. Folk blir ju sjuka av dem. De ger ett skydd kanske någon månad och sen vänder det och så blir de här spikproteinen istället ett hot mot människors hälsa. Mm. Och vi har en överdödlighet i alla de länder där man har drivit vaccinkampanjer. Så att det är förfärligt. Ja, visst är det. Och det här får, här har vi återigen diktaturen. Det får inte debatteras. Nej. Va? Så fort man försöker debattera skadeverkningar av vaccinerna så blir man tystad. Va? Mm. Det går inte att komma ut i etablerade medier med en information om de skadliga effekter vaccinerna har. Och människor kämpar med sin hälsa som har blivit skadade av de här vaccinerna. Det är för jävligt. Ja, vi talade i tidigare program om att de här låga födelsetalen, de diskuteras inte. Det kom ju fram information om det, men det finns ingen utredning om varför födelsetalen har fallit så. Jag menar, alla larmklockor borde ringa hos våra myndigheter när man ser dödlighet och låga födelsetal. Men det är knäpp tyst. Därför man vet att det är vaccinerna som har orsakat det. Och det får inte redovisas. Nej, men här utan det diskuterar är sådana vi här det. Förskräckliga oppositionella kanaler som SvebTV. Där kan man redovisa och därför är SvebTV ett hot mot den liberala demokratin. Ett hot mot det nya DDR. Och för er tittare som tycker det är viktigt att den här kanalen ska finnas och fortsätta finnas så skulle jag rekommendera att ni stöttar ekonomiskt. För det är tyvärr så som verkligheten ser ut. Precis. Det måste ske. Men det kanske räcker för idag. Ja. Det var de vi frågor får som... önska alla en god sommar. Ja, för det är väl som bara sagt... glädjas åt det vackra vädret. Det är visserligen lite torrt ute men... Det är ändå en underbar sommar vi har haft de sista veckorna. Mm, det är det. Och vi kommer ha våra sommarpratare nu under juli. Ja. Så det pågår inspelningar nu för fullt. Och jag tror att det kommer vara en hel del spännande sommartal. Mm. Vi ska inte säga sommarprat för att Sveriges Radio har ju skyddat det. Man får inte använda ordet sommarprat i samband med då det. Är det, sommartal. Det här är sommartal som vi har på SvebTV. Stort tack för den här genomgången, Lars Bern. Ingen orsak. Tack. Och tack till er tittare också. Och vi önskar som sagt en riktigt god sommar. Och slå dig ned och känn dig hemma överallt. Du bidrar enklast genom Swish. Eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.